med berg i flera år. Jag tror inte de förstår. Jo, det är hela min familj. Utan er jag ingenting. The freaky hippie. Nu de frågar hur det går, inte hur jag mår. Tappa aura på mitt finger ifrån mina mål. Jag vet inte vem hon är, var den kommer från. Tappa aura i min sfär som en auror. De frågar hur det går, jag står. Yeah.